just nu är vi i Kikis barbershop på Kungsholmsgatan. Michael Bekelle som gör omslaget hade tidigt idén att omslagsbilden skulle vara fotad i en barbershop. Just för att det är en så naturlig mötesplats där liksom livet händer. Generationer möts. Hur gammal är du? Abdu ska stå här. Ja. 4 år gammal. Mycket av den typen av konversationer och tankegångar som jag antar att han hörde i musiken är sånt som man naturligt hade pratat om i till exempel en barbershop. Det är så mycket i denna albumtiteln med Du gamla, du nya som jag tycker det är så, det finns många lager i det. Det är därför jag gillar titeln mycket. Jag har blivit äldre. Men jag har också blivit förälder. Jag är gårdagen men hon är morgondagen på något sätt, eller idag. Men också att Sverige befinner sig i en transformation. Världen gör det. Det kommer definitivt, tror jag, räknas i före corona och efter corona. Det är så många aspekter av mitt och världen som är liksom i transformation just nu på något sätt. Tidigare i min musik så tror jag att jag har velat vara mer förklarande eller bedjande eller arg om till exempel att rasism finns. Alltså att där jag har velat förklara för folk som inte kan eller vill förstå. Men så, som jag säger, denna skivan är mer riktad till folk som jag delar erfarenhet med. Och alltså jag är fortfarande arg över många saker, men jag kanaliserar det på ett annat sätt. Denna skivan vill mer upplyfta och fira och hitta glädje.